Titta där från berget. Du där från berget. Ser du vart jag är? Här, bror. Titta, titta vart jag är på kartan. Vad är det du ser framför dig, bror? Stop that! Jag kommer. Nej. Jag har en slurp till den som behöver ha. Gärna. Kom bro. Dropping it. Det är din kompis, han brukar alltid säga skirt skirt. Vart är han? Det är Smias. Det är läggen. Vilken fucking läggen. Bro, vet du vad det roligaste är? Alltså, det, vi känner inte varandra. Alltså, det var bara du som kände honom sådär. Alltså, jag ser från ingenstans. Nej, han bara skritt skritt. Jag kallar på mig och bara, vad är det här? Skritt skritt. Vi var där i 11 dagar. Han pratade om det. Polish wedding. How to survive Polish wedding. Han bara, det finns YouTube, videos på YouTube. Du kan kolla så du lär dig hur man överlever. Fan vad sjukt det, alltså, det är. Alltså de är tydligen, alltså du vet, de är typ, de vill få dig att dricka mycket, du vet. Alltså, de vill hjälpa dig. Men vadå, alltså. Du måste hjälpa dem tillbaka, du måste lura dem. Alltså, det kan inte vara såhär, jag dricker inte. De blir såhär, va? Vadå dricker du inte? Vad betyder det? Förstår du, vad orden, det finns inte i deras bröllopet, bror, du får stryk, vad säger du, det finns inte, universum imploderar. Blåsar av, vad gjorde du, bror? Ja. Vad tror du, det här är små grosar eller? Stopp. Aldrig mer. Men vadå, alltså, håller de på och dricker typ så här hela dagarna, eller vad är grejen? Jag förstår inte. Jag vet inte, han snackade massor, alltså jag vet inte. Ja, alltså det var som att, du vet, typ, det var väl en smått träning att vara med på polskt bröllop typ. Då bjuder du fakt. Fan vad sjukt. Ja, Så vi är riktigt farlig ut. Han hade med sig två brudar typ. Det var oklart vad de hade förfallat ut, det var det andra. Fan vad sjuk. Är det ens? Det är folk. Vart då? Där, jag ser hon. Haha. Jag följer dig, bror. Ja, här då. Jag spränger den, jag spränger den. Where are you going, bro?
Nej, nej. I got you. Är det fler här med oss? Alltså, det där var intense. That was intense. That was too fucking intense. Chatten, om ni vet vad Polish bröllop, hur det funkar, så skriv gärna under länken. Du streamar på riktigt alltså? Ja, bror. Bro, det finns en chug-jug här. Jag kommer. Nej. Alltså det är under, vad heter det? Men vadå, är det typ folk som kollar på oss nu? Alltså nej. Alltså det är inte live, sådär. Men jag tänkte jag kommer typ bara klippa typ, ja, så att vi sitter och vi pratar om sådär, och sen jag kommer bara lägga upp det så här när vi har frågat till exempel det här med om Polen, så det är bara det så här shit chat, det folk de tycker det är roligt. Nej, det skjuts här. På Instagram. Det skjuts typ is, men det är fett. Alltså det går bara ut för cirkeln då. Ja, jag vet, jag vet. De kommer här på en kundvagn. Fick en kvar. Jag tror han kommer försöka heala. Jag ska väl. Give me that! Han dog. Give me that! Fuck, jag laddade inte helt i onödan. Jag har också Lars född. Ska vi lägga den? Kom här, jag lägger den direkt. Jag lägger Lars direkt. Kan de bygga upp så det blir dubbelt. Connecta två. Oh, you already up there. Jag kommer. Fan, jag var inte ens beredd på den där. Folk på den här riften. På Hamburg riften vid Pleasant. Kommer komma, för det finns ingen rift, kommer komma bredvid dem till. Jag chillar här och laddar tills ni kommer. Under berget. Ja. Jag är på väg mot dem nu. Träffar en. West. Ja. Hey, det är folk här. Precis utanför här vid Loot Lake. Ja, det var du. Shit, vad är det där? Vi pushar va? Pusha dem. Vart är du? Kan du ramla nu eller? Ah, kom. Så ser jag hela kan. Nej! Är det här där inte? Här bror. Såja! Där. Det är ett helt annat team. Ta honom! Här Carlos, Carlos. Åh, min brolle. Hej bror, jag har knockat en här borta och det är en till som kommer mot, två till som kommer mot oss.
det var en kvar, det var en kvar. Bakom, bakom mig, bakom mig. I got your life. Bror, vet du inte ens det här var? Jag har 8 kills, ja. Det var bara pap, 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 pap. Jävla legend. Vi måste röra oss, va? Det ligger en launchpad här. Vänta, chill. Hey, kan vi heala oss först? Så inte vi möter några som står och bara... Det är sant, det är sant. Ey, det är 3 mot 3. Nice. Är det någon som har heals då? Jag har fan inte heals alls. Jag har shields här. Jag har massa shields här, boys. Här, här. Jag droppar allihopa där. Här ligger också minis. Ta minis här. Ta allting ni kan. Ey, bror. Vi drar. Låg det typ någon snö... Vad heter det? Grenade launcher, eller? Här ligger en launchpad, tror jag. Här någonstans. Där har vi den. Här är den. Ja, jag tog en nyss. Men tog ni, vad heter det? Alltså, det ligger en placerad, alltså. Ja, jag vet. Jag har 2 såna här shotguns, fan. Vad fan är det? Fitta. Oj, nu kastar jag ut svordet men jag inte kastar för. Ingen stress, jag kommer göra pip. De är redan där, ser du som. Eller någon är där. Halva bort. Det kommer supply drop här på mig. Lägg den nu, bro. Vilken launchpad ni gjorde? Vi är inne i cirka redan. Är de på berget? Ja, jag ser dem. Jag ser dem. Ge mig snipen då. Ge mig snipen. Oh, du ramlar ner. Han ramlar ner. Nice. Jag kommer mot där också. I got you. Han dog på en gång. Dog han på en gång? Ja. Vi mot 2. Det kommer en supply drop här. Jag har en supply drop på mig. Campfire. Kom mot mig då. Ja, det är som vanligt. Jag tror de är här nere vid mig. Ja, här är det byggt. Jag tror jag måste bakom ett träd här om jag ska vara ärlig. Är här! Eller så är de... Är det fight? Nej! De är 2 stycken här. Under dig, Carlos. Under dig. En som under dig. Där är han. Här, där bro. Så ja. Det är vi mot den. Han jumpar till honom, tror jag. Är han med dig? Så. Han gick in på träffen! Ey, vad fun. Ey, hur många kills hade vi tillsammans? 9, 7, 3. Så ja. GG boys. Ey, alltså, 9 kills hade jag. Ey, vad mäktig. Vad skulle jag säga? Det finns clips i det här gamet från min, alltså, shit. Jag tror jag dödade typ alla 8 där det blev så där bråkigt. Ja, det där var fett viktigt, bro. Det där var för viktigt. Ja. Fan vad nice. Nej, det bara ramlar i vinster. 119 vinster har jag nu. Ja.